Hej allihopa. Hej. Ja. Hej allihopa och välkomna ska ni vara till Jasp Gamer. Idag ska vi spela Barbie Fashion Show. Ja. Det är ett spel om hett mode. Fy fan! Någon får fan skjuta oss alltså. Det gör mig fan svettig. Jag är också svettig, men jag tror det är kläderna. Jaha, okej. Och mössan, vad fan. Ja, det var fan en mössa. Vi sätter igång. Barbie Fashion Show. Yeah. Du kan starta spelet så ska jag hämta min te. Jaha, okej. Åh, Jävlar. this is a fashion disaster. Barbie trademark. Jag gillar att det första du gör när vi sätter igång spelet och går iväg. Åh, fan vilken grafik. Välkommen till den underbara modevärlden. Jaha, vad är våran fashion name? Shit. Det måste vara något klatschigt. Fanny. Ja, du menar Alltså det är ett svenskt tjejnamn. Man får skriva så. Barbie Ackly. Ackly, ja det blir skitbra. Det blir skitbra. Det är vårt fashion name. Det är våran fashion brand, okej. Åh, helvete. What? Vad var det för ljud? Jag tryckte bara. Jaha. Är det här en cutscene? Ja. Kan jag hjälpa till? Jag heter Cookie McFarland. Den Cookie McFarland. Cookie? Ackli är fan inte så dålig. Nej, vad fan. Vadå Cookie? Ackli. Det här är min studio. Här borta är mitt ritbord. Här designar jag mina kollektioner. På modellkartan bestämmer jag vilka kläder de olika modellerna ska ha och väljer skor och frisyrer. De färdiga plaggen hänger jag på ställningen där borta och så sparar jag bilder från alla visningar i mitt fotoalbum. Du, jag har ett problem. Min vanliga designer hoppade av i sista minuten så jag behöver hjälp med modevisning. Temat är skola och visningen är här i stan. Jag behöver någon... Vad fan, hunden i väskan? Ja, du har ju Rika. Ja, jo, jag har sett det. Jag fattar inte att hunden inte typ flyr. Men de sitter alltid så här bara. Ja. När du är klar med kläderna så måste du välja modeller till dem. Och så måste du bestämma scendekorationer. Och raring. Kalla mig Cookie. Okej. Och raring. Cookie. Tack så väldigt mycket. Hej då. Och raring. Kalla mig Tuttan. Och om du har några frågor så kan du mejla mig på datorn. Ciao. Hej då. Jag fick inte din mejl. Fan, vilka skeva högtalare hon har. De ser fan konstiga ut. Alltså, vad har de för jävla skärmsläckare? På datorn om du vill höra uppdraget en gång till. Nej, det vill vi inte göra. Jag tror vi ska gå och designa, va? Jag är fan taggad ändå. Sånt är kul. Ja, det hade varit kul om inte spel faller av. Vad fan? Vad fan? Kolla vad franska ser ut. Ja, säg något. Jag skulle precis säga säg något franskt. Kolla. Det är fan Paris. Ja, jo. De säger inte Hong Kong. Paris. Välkommen tillbaka till designstudion. Ja, tack. Klicka på datorn om du vill höra vårt uppdrag en gång. Nej. Det här är nu gick det. Okej. Allt vi behöver för att skapa jätteläckra modevisningar. Vi kan välja klädmönster och fantastiska tyger och dessutom klistra fast dekalen. Ooh. Ooh. What? Med vändknappen kan du rita baksidan på plaksidan på plaksidan på plagget. Med suddgummi. Baksidan, den är viktig. Baksidan, baksidan. Då kan du rita baksidan, baksidan. Fan, vad avancerat det här var. Men vi kan ju börja med att designa en var. Ja, jag tar väl en
t-shirt här eller någonting. Ge mig den. Tack. Ja. Klicka först på tyget du vill använda. Klicka sen på penseln och dra den över mönstret. Okej. Alltså erkänn att vi kommer kunna göra vad som helst och vi kommer bli så här, så här, de kommer älska det typ. Ja, det är klart. De kommer inte säga, det där ser fan för jävligt. Kan man skriva bokstäver tror du? Prova. Jävlar vilken stor pensel. Ja, det är fan stor. Kan man erasa? Ja, du kan använda olika. Man kan ju för fan inte sudda. Men vad fan? Men det gick inte. Nej. Vänta, om jag gör så här då. Så, och så tar vi en annan färg bara. Ja, och smart. Och så tar du en mindre pensel. Yes. Måste du ta något som matchar här? Alltså du. Nej, alltså det nej, det är inte. Det såg fan ut som det. En gubbe. Så, jag är klar. Men du måste ha byxor och grejer. Du ska ju designa en hel. Ja, en hel. Okej. Okay. Ja. Ja, men då tar vi ett par schysst kjol också. Ja, men det är snyggt. Det fanns ju mönster och skit också. Ja. Wow, det finns fan sjuka grejer. Måste tänka mode här nu. Ingenting matchar, men ja, det där funkar. Det ser. Jag tror att det var en allmänt ganska ful färg du valde från början. Nu ska vi inte vara såna. Vi kan ju testa de konstiga jävlarna. Ja. Ta den där psykedeliska där uppe. Den? Ja. Ja, den kör den matchar ju det rosa bättre. Så. Ett lejon. Tagga. Där. Varför just det här? Alltså. Ja, det är din design. Ja, där har vi fan bokstäver. Har du fan bokstäver? Ja, tagga. Jag vet. Jag vill ändra. Vi gör så här, vi tar bort. Ja, man kan. Oh, jävlar, ja. Den erasade fan alltihopa. Men den färgen funkar bättre faktiskt. Vi köper det. Och så tar vi. Bara ställ på plats. Och så ska det vara. Jävlar. Vart fan tog bok. Där. Och så sätter vi ett lejon. Där. Så, fan vad snyggt. Ja. Så gör vi något helt annorlunda med kjolen. För nu vill vi inte ha två lejon. Åh, jag vet. Det här. Så, jag är nöjd så. Number 15. I know. Perfekt, nu då. Jag är färdig. För det var väl, ja, det är inga mer kläder. Ja, då klickar du på tvåan så är det min tur. Okej, okay. Ah. Varsågod. Jag hoppas det här. Nej, men vänta. Det är ju. Jaha, baksidan bak. Också. Jävlar, vilken rumpa den här fick. Så. Jag är modedesigner. Fan, det finns ju inte ÅÄÖ. Nej. Hej du. Ja, det blir bra. Jag tänker att eftersom de ser min rygg så blir det liksom automatiskt hej då. Så, nu är jag färdig. Fan, vilken bra design. Ja, då är det min tur att designa. Lycka till. Men liksom, det finns verkligen bara de här. Det finns bara dem. Det är så jävla begränsat. Du kanske får fler längre fram, vem vet. Ja, jag tänkte det också. Man måste nästan få det. Hur stor blir den här? Fan, skitstor ju. What? Det blir fan andra färger. Du kan fan ha andra färger på baksidan. Hur skevt kommer inte det se ut? Hur fan kommer det se ut? Undrar om vi kommer få se. Det måste ju bli en modevisning sen. Kommer vi få se det här på så här riktiga tredimensionella människor? Ja, det är det jag tänker att vi nästan måste. Oh, jag trodde fan den hängde sig där. Den gör så varje gång den ska byta låt, märkte jag. Ja. För då måste datorn typ tänka eller någonting. Spelet måste tänka varje gång den ska byta låt. Oh, en delfin på stjärten. Tagga. Japp, jag tänker göra det så. Men vi måste göra något. Men något trevligt. Jävligt sjukt. Men det finns en klänning också. Ja, vi tar en klänning på den. Och så nu ska vi göra något jävligt sjukt. Ja, gå all out fan. Måla någonting bizarrt. Kan man byta till. Ja, det kan man. Då ska vi ha. Alltså den här.
Vänta, vilken är bak nu då? Det är bak. Det är bak. Ja, det är fram. Okej. Okay. Ja. What? Oj, oh, jag har ritat med ritar den. Fan-fan-mönstret. Ah. Vänta, då ska vi ju rita... Det kommer bli... Rutorna. Jävligt weird. Det här kommer bli skit weird. Vad fan är det för någonting? Ja, det går inte att se nu, men det är en Yadon. Jaha. Ja, jag ser fötterna, tror jag. Ja, det är fötterna. Ja. Jag vill skriva något omoget som inte är barnförbjudet. Något omoget som inte är barnförbjudet? Ja. Skärt. Det går att se vad det står. Perfekt. Det går inte att se vad det står. Det står ju skärt. Ja. Kan man se det? Jag kan fan inte se det. Jag kan se ät och äret och tet. Det som är innan är lite vagt, men... Vi tar det med den här färgen. Det ser fan hemskt ut. Nej, det är mode, Simon. Mode ser hemskt ut. Och en fotboll, det blir snyggt på den här gräsmattan. Så, då har vi är gjort vi klara det. Nu? Jag antar det. Är det där man trycker då? Antar det. De här kläderna är så läckra. Ja, och hon har den på sig. Yep. Hur byter man till de andra? Jaha, du tar nog tryck på ettan. Ja. Och så tar du galgen. Men man får ju bara se den igen. Du, de är fan här. Ja, där hänger de. Tryck på dem där då i så fall. Det här blir jättefint. Ah. Jag älskar den här looken. Fast gör du det? Den är hemsk. Vilken fantastisk design. Den ser normal ut. Den ser normal ut. Men jag vill se delfinen. Vilken fantastisk design. Det får du se sen på visningen kanske. Ja. Det här är modellkartan. Ja, vi måste välja modeller. Vi väljer modeller. Åh, jösses. Vi väljer roliga skor och frisyrer som passar till. Ja, tagga. Nu ska vi vara sviniga och välja vilken person som passar bäst i våra kläder. Ja. De ser likadan ut, jag får säga. Alltså, ja, det är inte så stor skillnad. Alltså, det är nästan så här... Kan man... Olika etniciteter. Så det blir så här, vilken etnicitet kan passar man... de här kläderna till? Ja, kan man få se vem som... Nej. Nej, man får inte se. Ja, men jag kör henne på den. Och... Ja, just det. Det nästa ja, jag får köra på min. Vi tar någon annan till den sista. Vi tar den som liknar Barbie mest, kanske. Ja, det kan vi göra. Ja. Nu ska vi göra hår. Välkommen till tillbehörsavdelningen. Ja, nu är vi på den, ja. Här väljer du en snygg frisyr och tuffa skor som passar perfekt till kläderna. Tuffa skor. Nu kan du få se röven. Det är ju fan. Ja. Medan baksidan. Ja, nu ser man ju det samtidigt. Nu ska vi se vad hon ska ha för hår. Ja, du kan få... Man kan ju ändra hår. Hon måste se sjuk ut ju. Ja, hon ska se sjuk ut. Ja. Den ser inte den... så sjuk ut. Jo. Det är blont fast med slingor. Kan man ändra färgen på slingorna? Nej, kan man inte. Jag tror inte det. Du kan fan se ut som Pippi Långstrump. Fast det finns nog fler hår. Om du går på pilen där. Ah. Tagga. Ja, ah, nice. Där. Har vi ju något som sticker ut. Ja. Då kör vi på den. Så vi ser får du välja skor. Ta de som inte matchar. Inte matchar. Det är nog nästan... Ja, kör på den. Det ser ut som hon har spilt kaffe på sig och sen tagit skor som matchar kaffefläcken. Precis. Men då har vi gjort henne. Det där säger inte rar. Det där säger kom lilla gubben! Ja, nej, men det blir bra. Det kör vi på. Ja. Anders är nöjd. Alltså, vem väljer flätorna? Fast det passar lite till den jo, här. Jo, det passar väl, men... Jag tänker fan köra på flätorna. Ah, ja, okej. Okay. Håll käften. Fine! Sorry! Då var vi klara här då. Nu är våra plagg och modeller klara. Klicka på scenknappen så går vi dit och gör ordning scenen. Tacka. Nu jävlar, nu blir det modeshow. Ja, man får fan göra ordning scenen också. En modevisning består av mycket mer än att designa kläderna. What? Nu måste du bestämma hur scenen ska se ut. Du kan välja scenform, kuliss och podiumfärger. Helvete! Tagga! Hur ska den vara? Ska det vara en sån här? Den första var nästan bättre. Ja, det var den nog faktiskt. Den här kändes typ outdoorig. Ja. Ja, men vi kör på den här. Ja. Du vill se hur den ser ut på scenen. Ja, de är inte upplåsta de här. Ja, man kan låsa upp! Ah. Tagga.
Nej. Basket. Fan vad konstig så här. Det ser ut som de har tagit en så här grej som inte passar för ja. Scenen. Bara blablabla. Varför är det random moln här? Ja, så ska det väl inte vara. Vad fan? Den där är nästan bäst, alltså den där uppe. Den, ja. Ja, den är nog... Annars är det ju bara vitt, ja, annars liksom. Är det bara vitt. Nej, det måste bli den. Jag såg den här och bara, den där var ju rätt hemsk. Vi måste ju ta en sån match här. Vänta. Oj, prova den outdoor, ja. Funkar den också? Den funkar. Får se hur den matchande ser ut. Det blir lite för mycket. Det blir fan det. Mycket av de där... Alltså, den funkar också. Den funkar fan också. Ja. Får se hur outdooren ser ut. Fast jag gillar outdooren. Det är svårt. Nej, vi kanske ska köra på den. Basketgrejen. Vi kör på basketgrejen. Ja, vi kör på basketgrejen. Oh, jävlar. Ja, de bara poppar upp så. Okay. Tryck på alla, vi måste se. Nej. Är de i så fall? Ja, ta dem. Ja, ah, här är hur ljuset ska vara. Ja, det här är under the sea. Ooh. Det måste vara den sista i så fall. Ja, ah, den skiftar. Ah, det från gör grön till rött. Nej, då vill jag ha grön till rött. Ja, den var snyggare. Den var bäst. Det här passar inte till en modeshow. Det här är fan en cirkus. Alltså det här är väl mer mode, antar jag. Ja, det måste vara den. Ja. Här är modellfliken. Bilderna till vänster visar modellerna i den ordning som de kommer att gå ut på scenen. Ah. Alla modeller måste repetera sina steg. Den prickade linjen på scenen visar var modellerna kommer att gå. Kryssen visar var de kan göra sina specialrörelser. Klicka på en av modellerna. Om du vill se vilka rörelser hon kan göra, klicka på en av rörelseknapparna när du ser det blinkande röda krysset och välj en pose åt henne. Ja, du väljer vilken ordning hon gör dem. Ja, det där var ju bra. Då ser man ju hela klänningen, det är det som är poängen. Ja. No. Där har du för här. Tagga. Det där ska jag trycka på. Ja, repetera. Och när det kommer upp ett så här kryss, då väljer du en pose. Jag vet inte vilken jag tog. Nej, det var den jag inte ville ha. Okej, okay, I get it. Du gjorde du ingen på det andra krysset. Jaha, det var två kryss. Ja. My bad. Yeah. Nice. Ja. De i publiken bara, fan, hon tänker skada oss. Ja, då är de klar. Jag antar det. Det är min tur. Kisses. Nu ska vi ta de sjukaste på den sista då. Yes! Bara kolla min rumpa. Ja, fan, jag skulle gjort den för då hade delfinen hamnat precis där. Japp. När scenen och modellerna är klara kan du klicka på Showtime-knappen för att starta visningen. Ja, oh, tack. Nu finns det ingen återvändo. Det finns ingen återvändo. Är du säker på att du vill starta visningen? Ja, det vill jag. Showtime. Vi kan ta 6 bilder under visningen genom att klicka på kameran. Ja, vi ska ta bilder också. Alla fotografier visas med ett kryss i filmremsan. Om du vill stoppa visningen, klickar du på Showtime-knappen en gång till. Mina damer och herrar, låt mig få presentera Barbie och hennes första kollektion, skola! Barbie, det är Ackley! Ja. Ja, här ska vi ta en bild. Tagga. Där har vi en bild. Jag har fan ingen aning. Nu tar du alla bilderna på din egen ju. Jaha, skulle jag inte... Jaha, jag trodde det var på varje person. Nej. Hur ska jag kunna veta det? Och nu vart den hamnar. De längst fram är tredimensionella och de bakom är platta. Ja, vad fan.
Åh nej, den vill jag ha. Fan. Jag skulle vara snabbare där. Ah, ja, nu blev det ingen bild på den sista. Kan man klicka bort den? Jag vet inte. Jag tror det. Nej. Nej. Ja, vi fick ingen bild på henne. Faktat. Vi har ju hela videon inspelad. Så. Hennes hår är fan... Alltså när hon gör den här roboten så ser hon fan ut som en robot. För ögonen rör sig inte. Fan spännande det här var. Vad vill du göra? Klicka på visa visning. Där är alla bilder. Ja, ja, man kan ju göra om det och ta nya bilder. Men... ja. Nej, vi kör vidare. Ja, skitsamma. Ska vi ta och göra te först kanske? Innan vi trycker nästa. Ja, det kan vi göra. Ja. Eller vi kan ju trycka nästa och så gå tillbaka till studion. Okej. Titta vilka fina blommor. Och jag har fått ett meddelande från Cookie. Det var en bra show du gjorde, Barbie. Jag har en annan idé om du har lust. Fan. En visning med pyjamas tema. Jag har gett dig lite mönster och tyg. Jag glömde bort vad temat var. Det är det allra senaste. Pyjamas tema, sa hon. Ja, men vad det förra temat var? Till den här kollektionen så behöver jag 3 plagg. Det här är pyjamas. Ah, nu låser vi upp pyjamas grejerna. Tagga. Nu gör vi te. Vi gör lite mer te. En ho-ho-ho senare. Så, hej och välkomna till Acklis modeateljé. Nu ska vi jobba på vår nästa kollektion. Vi tar en titt på alla nya mönster, tyger och dekorer som Cookie gav. Det här var de vi hade. Ja. Och det här är de vi hade. Fan vad nice. Ja. Okej, du kan få göra den första igen. Tack. Jag tänkte så här, är det här pyjamaser? Men ja, det är... Alltså, ja, de är ju gjorda av så här pyjamas-tyg. Ja, jo. Och så är det bara 3 så här knappar. Då blir det ganska så här öppet och typ luftigt. Jävlar vad stora de var. Jag köper detta, det blir jättebra. Har vi fått fler färger nu? Ja, nej. Jo, det har vi. Ja, det här är min neutrala färger. Det är pyjamas färger. De är lite ljusare och sådär. Det här är ju klassisk blå. Okej, det här är ju klassisk blå. Ja, den andra var fulblå. Smälte in med bakgrunden och stör mig, men det kommer inte synas sen. Nej, det kommer inte synas sen. Det där är fan en bra färg. Vad är klassiskt när man vill sova? Jag vet. Har vi vitt? Ja, det har vi. Ja. Tagga. Han har pissat. Nej! Vad fan, förstör inte det här nu. Det här kommer vara fint. Det kommer vara fint. Jag lovar. Ja. Oj. Det är ett får! Jag tänkte först att bara, det är moln. Fan, vad stylish. Och sen bara, okej. Det är ett fint får. Alltså, ja. Det är synd att det inte finns snäppet mindre pensel typ för benen och ögonen var så jävla fina. Ja, jag vet. Så, och så här kommer snouten, eller vad man ska kalla det. Du menar huvud? Ja, just det, så heter det. Fan. Helvete vilka stora ben. Ja. Jag måste göra så här. Han flyger, fan. Alltså, du hade ju verkligen bara kunnat göra, om du hade gjort inte de som sitter på ryggen där, då hade det varit ett får som hoppar typ från sidan, men ja. Fan vad du är smart. Ja, jag vet att jag är smart. Jag hade fan MVG smart. Ja, du kan måla tillbaka, måla över det. Alltså, du behöver inte vara skitnog. Du kan ju måla tillbaka det vita sen. Yes. Ja, men du har rätt. Det blir bättre. Och så ska han ha ett öga där. Kolla, det blir skitfint ju. Ja, han ska bara ha ett öra. Vänta, har de öra? Jo, men de har fan öron. Jag tyckte, har de öra? Får öra? Ja, jo, de har öron. Det är inte alltid de står rakt upp. Men ja. Blir det fan en kanin? Det är ingen... Titta, den blev fan fin. Jag är fan nöjd. Vi ska ha en nere på benet också. Den kan göra. Du. Vaja. Vi ska ha en på benet här också. Gör den framifrån. Du vill utmana... ödet. Ja, jag tänkte... Jag vet inte om det kommer bli snyggt. Du får göra vad du vill, men... Ja, men vi gör fan framifrån. Nej, jag vet fan. Fan vad det blir skevt, men ja, så. Kolla. Ser ut som en konstig jävla duva. På baksidan kan du göra den. Ja just det, jag har ju fan baksidan också. Ja. Så blir det. Vad fan, nu är det samma. What the fuck? Okej. Ja, då är det så. Ja.
fan vad sugigt. Ja, vad fan är det så nu för? Ah, ja, det får vara så. Ja, jag är nöjd nu i alla fall. Ja, okej. Okay. Jag har fan gjort en riktig gullig pyjamas. Den är ju lite cool också, fast jag... Det ser så jävla tight ut. Ja, jag hade inte velat sova i en tight pyjamas. Alltså, jag gillar den lite grann, men den är snygg här. Men här ser den fan bara... Då har jag visserligen inte haft en pyjamas på flera år, men... Jag tänker ta den. Den ser bekvämast ut. Om jag någon gång skulle få för mig att skaffa pyjamas igen, då skulle jag nog skaffa en nattskjorta helt enkelt. För de är fan sköna. Ja, alltså jag hade tänkt ha den här, men sen var du tvungen att ta gul. Så nu får Fast, jag tog den orange gul. Ja, jag vet, men det blir typ... Oh. Ah, jag tar den gula och sen så... Det kan ju vara tema gul. Min favoritsmak! Gul! Katt. Det finns fan bara de här. Alltså, den. Vad fan, den är inte snygg. Det är en hund med solglasögon. Hur stor blir den här? Men vad fan? Det glitchar fan på dig. Ja, det gör det. Glitchar fan räva. Alltså så här, jag skulle kunna göra den här rosa med en gul rand, men fan vad sjukt det kommer se ut. Fast man måste våga ta risker i mode. Ja, så är det ju. Synd att de bara har hjärtpenslar och stjärnpenslar. Och vadå penslar? Så funkar inte penslar. Nej. Eller hur? Det är fan en stämpel. Ja, det är fan det är det. Hela att den är precis. Alltså. Precis vid stjärten. Ta verkligen så här. Tema blött igenom. Så. Okej. Ja, det får fan duga. Du kan få göra en tredje annars, om du vill. Ska jag göra något sjukt med den här? Vi kan ju bara börja med och den behöver inte. Eller ska vi köra tema gul? Vad fan? Nej, ta något av de sjuka mönstren annars. Okej. Den där ser ju så jävla weird ut. Ja, den går typ inte att titta på. Nej, fan, ful. Den är ju bättre. Jag känner ingenting just nu. Ja, det var fortfarande okej tills du målade över brösten. Ja. Nu är det ju typ nere vid benen. Fast det gör, eller va? Nej, det är det fan inte. Du har fan rätt. Ja, jag menar. Jag vet väl vart baken sitter. Ja, det gör inte jag. Nej, okej. Är vi nöjda så? Ja. Mönstrade tyger. Ja, jo, jag vet. Ja, jag är nöjd med det här. Men då är vi klara. Ja. Prova. Vilket tufft plagg! Det blir perfekt på visningen. Vilket tufft plagg! Det här är en vacker färg. Alltså, det är fan snyggt. Det här ser perfekt ut. Visst är det snygga frisyrer? Ja, det är nya frisyrer. Ja, det är det! Käft! Kolla den ovanför det rosa. Tugga med frisyren typ. Ja, fan, vad ful. Oh. Det ska den sista ha, för det matchar fan hennes klänning. Vem har skor i sängen? Ja, nu ska jag gå och lägga mig. Jag ska bara ta på mig skorna först. Klackskor också. Ja, vad fan. Då är det inte så vad du ska göra. Nej. Och då ska du fan inte ha pyjamasen på dig. Ja, det får väl bli... De där ser ju skönast ut, men ingen av dem har gula. Jag vill ha gul. Ja, det får bli de här. Gula. Ja. Ja, det måste fan bli de gula klackskorna. Mm. Varför får vi inte designa några män? För att ingen vill ha män. Okej. Vad står det på din tröja? Det står no can, no problem. Men ändå, jag vill designa för karar. Fan vad det röda hjärtat det är misplaced, men det var ju meningen. Jag tog en risk. Man måste ta en risk i mode. Mm-hmm. Fan vad de är exakt likadana. Yep. Jag gillar att jag tog antagligen asiaten, men inte fan ser man att det. Nu tar vi henne. Det var ju henne jag tog. Var det? Ja, alltså, men... jag gjorde henne blond, men ja, var det. Jaha, just det. Ja, skitsamma. Kolla, det är Hoff. Ja, det är just det. Det är Hoff. Fan vad det ser för jävligt ut här. De har verkligen tagit två tyger och bara sytt ihop. Ja. Nej, det här skulle ju folk kräkas på. Fast man kanske skulle kunna sälja det till någon och bara, det här är nya kotor. De skulle bara, vad bra. Ja, men då är vi klara. Du får välja 1, 2, 3, 4 poser. Ja, det blir ju roligare. Nu måste vi ju ta natttema.
Ja. Vad fan är det här? Katten. Det ser fan konstigt ut. Ska vi ta den? Ja, kör den. Det är ju, det är ju pyjamas vi ska visa. Det är så jävla mörk. Men det är väldigt ljus som passar sen. Då blir det den. Ja, men kör på den. Den matchar ju hennes klänning sen. Ja, nu kan du ha popcorn fan. Ja, tack. Vad fan. Den passar bättre, men ja. Vi kan ha popcorn because... Because it's weird. Shits and giggles, typ. Alltså, vad fan är det ens för någonting? De var så att... Blup, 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 blup. Inte det distraherande från modellerna? Ja, eller hur? Alltså, ja... Det var inte vad jag väntade Nej, mig. Nej, jag förväntade mig... Det här mig... är något jävla kanji, va? Jag vet inte, när jag såg bilden på det så förväntade jag mig typ något så här somna in, eller jag vet inte. Ja. Någonting så här. Och så bara... Nej, vi tar den här. Är det samma moves? Ja, det är det. Ech. Fan, slakt. Du kan börja. Är du säker på att du vill starta visningen? Uppvisningen. Låt mig presentera kollektionen Pyjamas Party av Barbie. Pyjamas Party av Barbie. Så fan vad de här popcornen stör mig. Det här gillar jag. Gillar inte att kameran följer henne. Det ser fan. Nej, det är fan jävla vad sjukt. Den tar vi. Lycka till. Men då kan jag försöka få en bild på ryggen också. Det som det verkligen höll innan. Det där blir fan inte på baken. Den bilden skulle jag haft fan också. Ja. Det var perfekt ju. Alltså ja, nej, det är fan konstigt att kameran följer sig där. Det ser inte så snyggt ut. Nej, den är liksom de här där den är, ja. Där det är en färdig åkning. Den är ju bättre. Hur fan funkar de här kamerorna? De bilderna ser fan för jävliga ut allihop. Men jag fick ryggen där. Man kan, ja, du fick det. Man kan slänga dem. Ja, ja men vi... gör inte det. Behåll dem fan. Ja, det blir skitbra. Ja. Nästa uppdrag. Hej Barbie! Pyjamasvisningen blev fantastiskt lyckad. Ah, till och med bättre än skoltemat. Publiken What? Älskade skoltema dig. Var det? Nu Damn. Har jag ett nytt uppdrag åt dig. Har du varit på Hawaii någon gång? De har helt underbara tropiska tyger i vackra och starka färger. Jag har skickat mina favorittyger till din studio så du kan skapa en sommarkollektion. Det låter för jävligt. Ja, jag hatar fan Hawaii. Det är varmt och det är palmer och skit. Ja, det kommer vara massor av... Vi kan göra en hel svampbob-kollektion då. Det kommer finnas ananasar. Ja, det var det från Akli den här gången. Vill ni se ett till avsnitt där vi gör svampbob-tema så ger ni oss 40 likes. Ja. Jag vill ha 40 likes. Mm. Annars tänker jag inte göra nästa kollektion. Glöm inte att like och subscriba då. Ja. Gå in på våran couture store. Här nere. Okej, hejdå. Det här är till framtida Anders. Jag har fan ingenting att säga till dig, sorry.